Uppgift nummer 11 eller 12. Avståndet mellan Detroit och New York är 3,5 cm på en karta i skala, bild, verklighet 1 och sen 220 miljoner. Multiplicerar 10 och 6 skriver jag då. Det är 20 miljoner. Så, och på kartan är det 3,5 cm. Problemet är, hur många mil är avståndet i verkligheten? Här är x. Så, nu ska vi göra en ekvation. X dividerar med 20 multiplicerar med 10 och 6 är lika med 3,5 dividerar med 1. Jag tror jag har sagt, det var rätt. Jag har sagt det. Så om vi multiplicerar båda led med 20 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. 20 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Och det här blir 1 då. Så vi x är lika med 70. Multiplicerar med 10 upphöjt till 6 centimeter är det. Om vi vill omvandla centimeter till meter så har vi 100 centimeter till en meter. Så. Och sen 1000 meter till en kilometer. Och sen 10 kilometer till på en mil. Ser ni att jag kunde göra alla omvandlingar på en och samma rad. Så. När ett centimeter blir 1, meter blir 1, kilometer blir 1. Det är bara mil kvar. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är också 10 upphöjt till 6. Så den här är 1, den här är 1, 1, 1. Så har jag bara 70 mil kvar.